Det är mäktigt, detta rådhus. Ett hus för råd. Ett hus som byggdes 1784 till 1790. Det var under Gustav III:s tid det. Innan kungen mördades på Operamaskeraden 1792. Carl Fredrik Adelkrans är arkitekten bakom bygget. Och ett rådhus behövde ju staden, då dess föregångare hade blivit lågornas rov 1776. Ständigt dessa stadsbränder. Stilen på huset är fransk och det är en blandning av rokoko och klassicism. Det är ju byggt precis i övergången mellan dessa bägge stilar. I rådhuset så finns det en marmormedaljong med kung Gustav III:s bild. Denna är skapad av skulptören Johan Tobias Sergel. Kungen skänkte denna medaljong och en betydande summa pengar till bygget av rådhuset. Nära 100 år efter att det gamla rådhuset brann så kom dagens rådhus att bli ordentligt brandskadat. Och vid restaureringen under det tidiga 1870-talet byggdes tredje våningen om med nya större fönster och en fasad med nya ornament. Se här på muralmålningen med motiv från den stora stadsbranden i Gävle 1869. En målning som finns här på Gävle brandstation. Se här brandslangarna som är framdragna utanför Gävle rådhus. En brand som fanns i färskt minne när brandstationen byggdes i början av 1890-talet. Här i huset har det funnits många verksamheter. Stadens magistrat har funnits här och rådhusrätten och stadsfullmäktige. Men det har även funnits värdshus och sparbank, polis och till och med kommunal musikskola här. Tingsrätten, den höll länge till här och en del av Uppsala universitet har också till för ungefär 10 år sedan haft verksamhet här. Tänk vad detta rådhus måste ha varit med om och vilka minnen som borde finnas kvar i byggnaden från dessa händelser. Här på balkongen höll enligt uppgift borgmästaren tal och här uppe, högre upp på väggen, finns ännu på skölden, förutom ett G, svärdet och vågskålen. Detta är minnen från tiden då domstolarna rådhusrätten och senare tingsrätten fanns i huset. Symbolerna för rättvisan är svärdet som symboliserar makt, vågskålen som symboliserar rättvisa, gudinnan Justitia med förbundna ögon som symboliserar opartiskhet och olivkvisten som är en gammal symbol för fred. Jag kan dock inte se vare sig Justitia eller olivkvisten här. Om det inte är bladen runt skölden som utgör olivkvisten förstås. Kanske är mina ögon lika förbundna som Justitias. Stanna upp här på Rådhustorget och lyssna på klockspelet som sedan 1970-talet finns i rådhuset. 5 gånger om dagen kan du höra detta. Och klockorna hörs fint över Rådhustorget och ut över Rådhusesplanaden. Denna esplanad som är en så lummig och fin axel. En brandgata skapad efter stadsbranden 1869. Som löper så fint här rakt genom centrala Gävle. En esplanad mellan rådhuset vid Gavlån och Norrtull. Visst är det passande att Gävle teater ligger i esplanaden med tanke på att det är Sveriges största teaterkung, Gustav III, som har bidragit till uppförandet av rådhuset. Gävle teater är byggd efter stadsbranden
och skapad av arkitekten Axel Fredrik Nyström, och den invigdes år 1878. Den tidigare teatern brann ner i stadsbranden. Förebilden för denna teaterbyggnad, från vilken den klassiska kompositören Mozart och skådespelarna och pjäsförfattarna Shakespeare och Molière blickar ner på oss, är Parisoperan och nog även till viss del Operahuset i Stockholm. Gustav III började faktiskt sin tid som kung på operan i Paris, där han fick beskedet att fadern, kung Adolf Fredrik, hade ätit sin sista semla och var död, och han själv hade blivit kung. Och hans tid som kung slutade faktiskt på operan i Stockholm på maskeradbalen, då en viss Ankarström sköt honom. Även om kungen levde ungefär 2 veckor till efter sammansvärjningen mot kungens attentat, så tog ändå banan slut när han blev skjuten på operamaskeraden den 16 mars 1792. Det var senaste gången en svensk kung har haft riktigt stor makt, och även senaste gången så någon svensk kung har blivit skjuten. Ja, ingen av byggnaderna såg ut som idag på Gustav III:s tid. Men visst hade det passat mycket bra att sätta upp en pjäs om Gustav III på teatern i Gävle. Allt medan rådhusets klockor hade slagit sina slag.